Okej, okay, Drop Kristall 2.0. Här har vi ett rack för dig som kanske kommer från att ha spelat med ett nybörjarack Du har spelat kanske med ett glasfiberrack och vill ta nästa steg. Vi har ett kolfiberyta. Det är en diamantformad med en högre sweet spot. Alltså lite topptungt. Balansen ligger högre. Kolfiberytan som sagt gör ju att du, om du har spelat med ett glasfiber som är lite mjukare så kommer det att upplevas som något styvare. Däremot så är kärnan fortfarande mjuk. Så vem passar detta då? Jo, Egentligen medelspelaren till den avancerade. Det är fortfarande ett ganska offensivt rack just eftersom att SweetSpoten sitter lite högre. Så det är ett väldigt omtyckt rack. Prisvärt och ligger perfekt där i kategorin medel till avancerat. För dig som är offensiv. Eh, någonting annat som Dropshot också gör bra är ju att de har ett ganska så långt grepp så att man får plats med tvåhandsfattad eh, backhand. 3D-ytan och sen också att deras eh, lås här är väldigt bekväma eh, och inte någonting man behöver snurra. Så ett riktigt fint alternativ från Dropshot. Kolla in den, Kristall 2.0.